Jag reser mig och säger välkommen till Sven Asmussen och Ulrik Neumann. Ledsen, mina herrar, att ni har fått vänta så länge. Jag skulle egentligen vilja göra en deal. Välkommen, Ulrik. Tack, tack, tack. En deal så här att ni kommer naturligtvis efter alla de recensioner ni fick. Och som var så enstämmiga så till den milda grad att jag vill bocka mig och gratulera er till denna enorma framgång och insats. Det är underbart när folk får lyckas på det viset. Jag skulle göra en deal så att allt det vi skulle liksom prata om, det skulle vi kunna göra om en månad eller två, en liten stund, så där kanske en kväll. Jag menar med tanke på att timmen är så sen och så där, ja. Ni ska vara konstnärliga i så hög grad. Men ni kanske inte lovar mig att komma igen. Ja, oj. Det kan vi inte gärna. Ja, vi får komma. Fiolen har du med dig? Ja, du säger att jag skulle ta den med. Ja, du vet ni vad jag tänkte? Jag vet genom musikantbekanta Simon inte minst att det ligger en jazzvironist fortfarande ute i Sven Asmussen. När var det förresten första gången ni var i Sverige? Vilket år var det? Ja, första gången vi var tillsammans i Sverige. 36. Var det det? 36. Ja. På gamla, vad heter det? Gröna Lund? Nej, det var inte Gröna Lund. Det var Nöjesfältet som inte fick. Nöjesfält, ja, ja. Och där hade vi alla tiders fiasko. Nej. Alla, ja. Nej. Vad gjorde ni då? Ja, alltså vi inte skulle göra. Vi försökte. Vi ska inte tala om vad vi försökte att vara roliga, vi försökte att spela musik. Och sen var det så dåligt väder. Jag minns det blåste så alla noter flög från notställen. På den tiden använde vi noterna nu. Så det har vi ju lärt oss inte att göra efter den skandalen. Var det före orkestertiden det? Ja, det var det faktiskt. Var det bara ni två då? Ja, Ulriks syster var med, Gerda, och sen några andra vänner som har hamnat i respektabla yrken sen. 25-årsjubileum firar ni. Uh-huh. Ja. Det är så gott att se att ni trivs så bra med varandra. Har ni aldrig slagits? Slagits? Ja. Nej, det vill jag inte säga. Men vi har kanske diskuterat lite hårt och sig ibland. Som jag säger, vi är ju lika stora kverulanter båda två. Nästa. Ja. Så då kommer ni gott sams. Ja, trevligt. Hör du, jag har lurat Simon lite grann ut på Halis här. Ville få det så arrangerat att du skulle ha violinen med dig här. För jag tänkte att vi härifrån skulle kunna. Är du up to date fortfarande som jazzmusikant, vet du det? Du vill inte lura mig på att spela jazz. Jo, lite. Jo, lite. Jo, jo, jo. Säg. Up to date. Ja. Ja, det är ju en sak som kan diskuteras, vad som är up to date. Det verkar vara skilda saker bland annat i Amerika och här, vad som även jazzmusiker uppfattar som up to date. Mm. För mig att se har amerikanska jazzmusiker inte samma fördomar. Mm. Yeah. Som många, bland annat jazzkritiken här i Sverige, i Skandinavien överhuvudtaget. Jag såg häromdagen en stor rubrik att von Arnold, du vet von Arnold, bandledaren, han var alldeles för gammal, var det inte så? Harry är von Arnold, jag blandar ihop. Ja, han bor i Schweiz, så han är inte von Harry Arnold, ja. Harry Arnold, han var. När vi bodde i Hamburg en gång, då envisades pensionärsvärdinnan med att kalla mig baron von Asmussen. Jo, hej Simon, hur skulle vi ha det nu? Ska vi be att få testa Svens jazz? Jag tycker inte det behövs, för vi vet att han kan spela bra, men det vore roligt. Ja, då behöver jag inte spela i så fall. Alltså, du vet att han är upp till dig. Bara lite. Spela ett par gånger på blues. Ja, en blues. Ja. Blues. En blues, ja. Kom nu, låt mig höra något. Ja. Ja. Duga. Det är bara jazz det rör sig om. Så det är... Thank you.
Ja, men jag kommer inte åt det. Då måste man resa på. Vi har en mikrofon där borta, mina herrar, och nu ska vi få uppleva någonting ifrån er revy, är det så? Ska vi göra någonting? Ja. Vad är det vi ska få uppleva? Ja, vi har det bästa eller det sämsta? Det finns inget som är dåligt. Ja, man får akta sig inte för att ta något som är för viktigt i alla fall, för vi ska också ha publik dit. I teatret, ja, framför allt. Ja. Det ska ni ha. Vi har talat om det i arbetsgivet, va? Ja, det får man väl nämna. Nej, vi har tänkt att ta det nyaste i så fall. Ja. För det lär vara det som fortast blir omodernt i alla fall. Så det. Vad är det för någonting då? Ja, det är en melodi som visst är väldigt populär här i Sverige för tiden, som heter Where Have All The Flowers Gone? Yes. Du har inte gjort den rätt en enda kväll i nu. Alltså? Det är synd att det börjar gå lite tillbaks med ditt minne, min gamla vän. För det. Mitt minne? Alltså, jag minns allt. Jag vill komma ihåg. Men det tvivlar jag på i alla fall. Ska vi slå vart på om du minns när du var hemma på middag hos oss första gången? Ja. Nej. I vårt gamla, fina, kultiverade barndomshem. Du satt 2 timmar under matsalsbordet och klagade på att det var för lågt i taket. Minns du väl? Menar du att jag åt så mycket? Ja, du åt faktiskt allt vad som fanns att dricka. Åt. Till och med glasyren på tallriken. Men jag har tagit med mig lite bilder här, förstår du. Och när man får ju erkänna att du behövde äta upp dig den gången. Det kan man se när man ser på det här gamla kortet utav oss två. Ja, så där såg vi alltså faktiskt ut när vi började tillsammans på Tivoli för 25 år sedan. Det är som det var taget igår. Vi har bara bytt sida. Ja. Och flickor då? Nej, ingen skryt. Ja, du var minsann en vildbasare den gången. Du var precis flicktåkig. Flicktåkig? Ja, som rådnade bara jag fick se en lapplisa. Det fanns inga lapplisa den gången. Nej, det var därför jag aldrig rådnade. Och när andra pojkar hade fräknat så hade du fröknat. Jag minns så väl när vi spelade teater första gången i Köpenhamn under kriget. Sex i elden var det. Vilket bry vi hade med att släpa dig ur damlogen varenda kväll. Men titta så dumma kalsonger han har på sig. Typisk Ulrik. Har du kvar dem i nu? Nej. Det var sån där krigskvalitet. Säl Ulrik, de höll ingenting. Säl Ulrik. Sen jag sagt, hur gammal har du blivit nu egentligen, Ulrik? Är det verkligen så svårt att gissa min ålder? Ja, man kan förstås räkna ringarna under ögonen, så ska det väl gå. 45, 6. 3. Jag sa 7. Du, låt oss hellre se hur vi såg ut 47. Sådär. Jag tänkte med vilka små men ändå billiga medel du egentligen jobbade, Ulrik, va? Nå ja, det är ju inte alla som kan se naturligt roliga ut. Ja, det är inget bra kort utav mig det här. Det, alltså, jag tycker det gör mig inte rättvisa liksom. Jag tycker det är förskönande. Ja, vi grimaserar kanske lite väl mycket, va? Ja, vi ska inte göra det nästa 25 år. Jag har läst att den berömda teatermannen Stanislavski lär har sagt att en sann och äkta konstnär bör kunna uttrycka med ryggen vad han tänker. Du, när du sa sann och äkta konstnär, vet du vad jag kommer att tänka på då? Smickrade det. Nej, Hollywood. Hollywood, där vi fick en neonskylt. 20 meter åt alla håll. Ja, det var konstverktigt. Men inte desto mindre lyckades Ulrik som vanligt falla ur ramen. Men ni hör nog. Titta efter det. Oj, du, vilka äventyr man har gett sig in på, va? Ja, gift är man också allting. Bröllop har man firat. Ja, du har fått byta kön flera hundra gånger. Jag hör så. Ja, när vi firade bröllop på scenen, du och jag. Lätt förklädda som Grace Kelly och prins Renier. Ja, ja, vi är ett strävsamt gammal par. Du ja, gammal i alla fall. Man säger. Jag tänker så tiden går. Vad har alla åren tagit vägen? Och alla pengarna?
Och alla flickorna. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Where have all the flowers gone? Young girls pick them, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young girls gone? Long time passing. Where have all the young girls gone? Long time ago. Where have all the young girls gone? Gone to young men, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young men gone? Long time passing. Where have all the young men gone? Long time ago. Where have all the young men gone? Gone for soldiers, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the soldiers gone? No long time passing. Where have all the soldiers gone? Thank you.